Ja, Micke Nilsson. En härlig seger borta mot Lund. 3-2 på straffar. Kan du berätta om matchen? Ja, det blev 4-3 efter straffar. 4-3, ber om ursäkt. Nej, det var bra. Vi, precis som innan, vi slutade inte spela utan vi mal på, mal. Och chanserna kommer. Och den gången satte vi 3 och det har vi gjort. Gör vi 3 mål så kan vi vinna, men 4 så tror jag vi vinner. Mm. Det var, vi tog ledningen 2 gånger. Först 1-0, 4:e minuten i första. 2-1, 4:e minuten i andra. Sen vände de och fick 2 snabba mål, men ni fick en straff där i slutet. Det var väl någonting konstigt med den, tyckte jag, eller vad var det? Nej, vi ser inte att det var något konstigt med den, för det var en klar hakning. Okej. Okay. Däremot föregicks det av en utrustning i anfallszonen på deras spelare också, men eller i för våra försvarszon på deras spelare. Jaha, det var så det var. Men vi förstår inte varför det blev lagstraff på straffen. Nej, det var det man funderade på lite grann. Ja. Så att, men det blev kvitterat ett snyggt mål där av Wettersand. Sen höll ni ställningarna i 3:e perioden. Ja, alltså det var chanser åt båda håll där också. Så att vilket lag som helst skulle gjort mål. Mm. Alexander gjorde återigen en mycket bra match. Så att, nej, det kan... Ändå så bytte ni målvakt. Ja, en liten rövare som man säger. Absolut. Det sen vet vi att Tim är jätteduktig på det här med friläggen. Och han är stor och de har inte sett honom innan heller. Så att, nej, det var mycket bra coachat utav Mattias. Ja, det händer ju då om man gör den där bytet. Och det är bra om man har vissa specialkrep att ta till också. Och han släppte ju inget mål där, Tim, utan det blev Artjom som fick avgöra där. Nu är det match igen på söndag. Bor och hemma. Sist torskar vi med 3-6 tror jag det var borta. Eftersom första perioden där vi släppte upp till 1-5 tror jag till och med. Och riktigt dålig period där. Sen blev det väl bättre. Men vad har ni pratat inför den här matchen? Vi kommer dock att spela precis likadant som vi har gjort innan. Vi kanske rör om lite i powerplay 5, för vi har varit lite dåliga i powerplay nu sista, så vi får se. Mm, ja. Vi har något dess. Ja, inget speciellt ni ska försöka, ni har pratat med ombord om man säger så då? Nej, vi spelar vårt spel och gör det både hemma och borta. Ja, det låter väl härligt. Skador, frånvaro, någonting nytt? Inte. Tim är tillbaka som sagt nu. Artjom har lite ont i sitt knä, men det funkar. Så det ska inte vara några återbud. Nej, Henke Persson startar sen på... det är den långa där, men ja, han svårt att säga när han kan komma tillbaka helt. Nej, jag ser att han är på träning i alla fall lite lätt här, så att det kan väl komma snart. Sen har du Medvedev, är borta fortfarande. Lite strul med papperna där, men vi hoppas väl att han återkommer också snart. Absolut. Så, ja, men vi säger så. Lycka till på söndag. Tack så mycket. Tack.